Nu tänkte jag prata om någonting som vi alla gör ibland i ensamhet, men ibland när folk ser på. Man kan skämmas för det, men jag tror det är viktigt att veta att det är helt naturligt, det är skönt och det är billigt. När dagen varit lång och kylen står tom, när till och med att göra ingenting är för mycket, Foodora! Yes, nu ska vi prata om gig-ekonomi, alla stadsbors härliga missbruk. Allt man inte själv orkar kan man lämpa över på andra via olika appar. Ni vet, det är matbud, det är billig taxi, det är köra skit till tippen, man kan ordna barnvakter, man kan köra barn till tippen. Man kan till och med beställa hem en läkare. Små läkare. Uppläggen ser lite olika ut, men generellt sett så får giggarna betalt för varje enskilt uppdrag och sen tar appägaren några procent på betalningen. Oavsett vilket har de gett vanligt folk som dig och mig en känsla av lyx och flärd i våra pissiga liv. Det är ju lite av en lyxtjänst. Det är bara rika människor som har haft råd med det förr i tiden. Att ha liksom folk som gör de enkla tjänsterna. Och nu ska liksom medelklassen få dem. Och de är så jäkla billiga. Jag vet inte om ni minns, men förr i tiden, alltså för jättelänge sedan, då var man tvungen att vara superrik för att ha tjänster folk som gjorde saker åt en. Så var det ju. Faraonerna hade slavar. Marie Antoinette hade slavar. Jan Emanuel var fortfarande slavar, visserligen. Men sen gigekonomins inträde på marknaden kan nästan vem som helst för en billig peng få någon som gör skitgörat åt den. Och alla verkar helt nöjda med det här. Över 100 taxiförare samlades idag för att köra genom Stockholm i ett demonstrationståg. Om ett pris är för billigt, då är det för bra för att vara sant. Vi jobbar för väldigt, väldigt låga priser och får ju inte det hela gå ihop. Nej, jag orkar inte. Okej, det finns tydligen en baksida också med saker som är för billiga. Det är väl fine då när man köper något på H&M, för då slipper man ju möta barnskräddarna från Bangladesh. Men nu måste jag alltså möta gigjobbarnas trötta blick i backspegeln, och det känns på något sätt olustigt. Alltså, var gärna fattig för all del, men inte i min taxi. Men det finns tydligen gott om gigarbetare som klagar på sin situation. Nu ska vi titta lite på hur de har det, och ni får göra som ni vill, men jag kommer välja att blunda. And how much do you make each delivery? 40 kron each delivery, yes. For me, salary is not okay. För att kunna försörja mig, försörja min familj, så måste jag jobba minst 13 timmar dagligen, 7 dagar i veckan. För Amin har bilen delvis blivit hans hem. Rädslan för att pengarna han tjänar inte ska räcka till gör att han inte vågar hyra en lägenhet just nu. Ja, nu valde jag att se lite mellan fingrarna ändå, men det finns fler nackdelar med att ha en app som chef. Exempelvis är det mycket svårare att ligga med den för att få en befordran. Ta bort den där bilden, jag vet inte. Men mejla den gärna. Men om vi ska vara helt ärliga, här, så hade man ju det här lite på känn att de här inte hade det helt kanon. Det räckte ju med att man tittade ut från sitt fönster i snöstormen och såg en stelfrusen cyklist på gatan som försökte balansera min chicken gyalfresi. Och visst, jag ångrar vissa saker när jag skrek, men jag var jättehungrig. Nåväl. Därför kändes det riktigt bra när jag fick höra att matbuden på Foodora skulle få kollektivavtal. Och idag, 17 mars, är det faktiskt kollektivavtalets dag. Hur firar du? Jag firar med att beställa mat med både gott samvete och gott bovete. Och jag väljer att kalla Foodoras kollektivavtal historiskt. Det här avtalet har ju kallats historiskt. Hur bra är det? Så det finns avtal som kan vara bättre än det här, men det är en bra början. Det är inte alla på Foodora, va? Nej, alltså Foodora har ju sin verksamhet i, som vi känner till, 3 olika bolag. Nej då. Okej, så här funkar det. Fördelarna i de här kollektivavtalen gäller då bara cykel- och mopedbuden som är anställda direkt av Foodora. Om du däremot är lagerarbetare eller bilbud inom koncernen, då är du anställd av 2 andra bolag och står utan kollektivavtal. Alltså utan fast timlön, löneökning, pension och försäkring. Heja! Det är därför som jag själv bara beställer min mat numera från bolaget Racing Slaves. Det är inte för att deras cykelbud har det bra, tvärtom faktiskt. Men på något sätt känns det fräscht att de i alla fall inte låtsas vara goda. Och just Foodora sticker ut här. De flesta gigföretag anställer inte sina arbetare utan att låta dem då vara egenföretagare helt utan skyddsnät. Men här borde man kanske, inte minst för mitt samvetes skull, nämna någon bra sida med det här också. Jag menar, i den här oroliga tiden vi lever i har ju gigjobbarna i alla fall ett jobb.
alternativet för de här personerna är ju inte att kliva in på ett jobb med mycket högre lön, utan alternativet är ju att inte ha något jobb överhuvudtaget. Mm. Och då som vi har inslaget här så är det mycket bättre att man får en arbetslivserfarenhet för att sen kunna klättra vidare. Tack, stereotyp kvinna från Timbro. De verkar älska gigekonomin där. Igår, det här är helt sant, gav sig till och med deras chefsekonom Fredrik Kopsch ut på vägarna för att lajva cykelbud. Det finns inget gulligare än högertyckare som klär ut sig till arbetare. Det är... Fredrik vet också exakt hur rörelsehindrade har det, eftersom han alltid väljer handikapptoaletten. Han fattar grejen, han kan det här. Men så är det ju. Det här kan vara ett bra ingångsjobb eller ett bra extrajobb. Jag är ju själv en enkel arbetargrabb från Vasastan från början. Och jag har också haft ett första jobb som springpojke. Jag fick en tusenlapp varje gång min far bad mig att ropa åt städpersonalen och städa lite tystare. Jag hade kanonomdömen och se på mig nu. Så att det går och vidare är min poäng. Låt oss heller inte glömma samhällsnyttan. Jobb ger ju såklart skatteintäkter. Skatteverket misstänker omfattande fusk kopplat till trenden med matbud. Nu genomför myndigheten en riktad kontroll mot budföretagen som anställer matbuden. Tidigare utredningar har visat på bland annat svarta löner och osanna fakturor. Nej, vi skulle ju ta upp de bra sakerna, sa jag. Men okej, så här är det. Nyligen släppte Skatteverket de första siffrorna från en granskning som fortfarande pågår. Tiotals miljoner skattepengar försvinner varje år på grund av den här branschens skattefusk. Men att skatteplanera är en sak, men fusk, jag hatar fusk. Ingerö fuskar på den här tipspromenaden, by the way. Skönt att han är borta. Någon som däremot fortfarande har kvar jobbet, det är den här killen som jag såg på nyheterna. Vilken kille. Efter 4 timmars jobb har han tjänat drygt 600 kronor efter att Uber och Bolts avgifter är avdragna. Men efter att alla fasta kostnaderna är betalda, såsom skatt, service och bränsle, så blir det inga pengar kvar den här förmiddagen. Inga pengar? Jag vet, är det ens lagligt? Man får väl fokusera på allt kul man kan göra med inga pengar. Man kan en rask promenad, man kan dricka ett glas vatten. Man kan träffa konstiga gubbar i parker, det är väl det egentligen. Men det är väl lite det som är hela grejen. Det låter ju väldigt fint med fria egenföretagare, men de här gigjobbarna är inte fria. De är fast under appföretagens strikta och snåla villkor. Deras pitch i programmet Draknästet hade varit: jag kommer slita livet av mig för nästan inga pengar. Nu är jag villig att erbjuda 10% av min affärsidé för att slippa sova i bilen. Och gärna om ni har vantar eller någonting. Nu har vi en deal. Men just i apptaxibranschen så är det många som har fått nog. Till en början erbjöd Uber och Bolt skäliga löner och schyssta villkor och kunde då locka till sig chaufförer från de här gamla vanliga taxibolagen. Men nu har bolagen gradvis höjt sin andel som de tar ut per körning. Ändå är resorna fortfarande snorbilliga. Vad är det då som gör att appföretagen kan hålla priserna nere? Jag vet inte, men kanske är det som chaufförerna har tvingats ge upp. Att kunna ha rätt till en rättfärdig lön, att kunna ha rätt till sjukersättning, att kunna ha rätt till semester, att kunna ha rätt till att ha en trygghet på arbetet. Allt detta försvinner ju tack vare gigarbetare. Mm, men man ska komma ihåg, om de här gigjobbarna, taxichaufförerna, skulle få allt det där som de vill ha, då skulle priset behöva höjas. Och vänta nu, skulle inte det kunna drabba någon annan? Jo, det skulle kunna drabba medelklassen. En viktig sak vi inte får glömma här, det är hur otroligt praktiskt det är för oss som använder gigjobbare. Alltså jag själv använder dem till allt. Taxi, mat, ni kommer inte tro det här. Jag får till och med en fotmassage här under sändningen medan jag pratar med er. Jag dricksar det i appen. Och tråkigt nog så kanske det är just det här. Vår nyvunna jävla lyx som kommer ryka först när inflation och höjda bolåneräntor nu drabbar vår ekonomi. Och all det här, det göttiga i livet, kunna åka taxi till festen eller middagen, ta hem Ubermat som många gör. Det där som är liksom medelklassen och delar av arbetarklassen och de övre skikten, liksom ändå goa liv, det kommer nu dras in. Och så kan vi givetvis inte ha det. Jag tror inte att medelklassen är redo att sluta leva som faraoner. Som man brukar säga, en gång faraon, alltid faraon. Å andra sidan, det här att folk verkar arbeta som slavar, det är inte heller bra. Så hur löser vi då det här? Det ska jag tala om med subvention. Här måste regeringen kliva in. Ge oss nu en uppföljare till supersuccéerna ROT och RUT-avdraget. Nu ser vi till att sy ihop den här trilogin med ett helt nytt risavdrag. Smart, jag kom på det själv. Svart arbetskraft blir vit, gigjobbarna slipper sova i bilen och vi kan fortsätta leva över våra tillgångar.
Det här avdraget behövs i Sverige 2023. För ärligt talat, hur ofta kaklar man om hemma? Kanske vartannat år, eller hur? Hur ofta beställer man indiskt varje tisdag? Så att gigjobbare behövs. Och jag minns det här. Redan för 25 år sedan kom Sveriges första gigjobbare hit direkt från Indien. Han körde taxi, han levererade ris och curry. Hela tiden med solsken i blick och en sång på läpparna. Och nu vill jag att vi här ikväll hyllar honom. Jag tror alla minns hur Dr. Bombay redan på 90-talet, alltså för 25 år sedan, satte gig-ekonomin på agendan i musiken. Så det känns ju helt självklart att det är han som tar plats i gig-ekonomins alldeles egna Hall of Fame. This is Dr. Bombay. Dr. Bombay. Som en vecka. Dr. Bombay in i gigjobbarnas Hall of Fame. Vilken grej. Ikväll, vet du vad? Tiden är ute, Björn Ranelid. Det är spännande att lyssna på er, men nu är det dags för vädret. Ett vackert språk.